är det inte. Det, man vill ha rytmen i hästen. Det är rytmen som är så ohyggligt viktigt. Kan man säga att hästen, om man säger som en vågskål, att det väger över liksom? Att det... Ja, och att han kan de springa helt avslappnat, då sparar de mycket energi också. Vi får se då hur det går för Bugatti Miles som är favorit i V75-5 på 7-loppet. Göra. Nedstrycket till fjärde spår bakom startbilen. Långdistans 2640 meter. Lite i närheten av någon ledning den första biten. Det är 3 Black Mission som tar hand om täten före 6 Incredible Wine. Sedan som tredje 1 Emma Häggenäs, fjärde 7 Fanboy. Utvändigt så avancerar 8 Parker. Andra hans favoriter som redan är före Bugatti Miles strax nere som etta i andra spår och strax också passerar i täten. Ja, det skulle jag väl tro att Erik Karlsson kör till här, och det var ju lite avgörande där från början att Parker kom före. Men det berodde ju också på att Örjan Kilsson hade Ekepars framför sig, så han kunde inte heller köra själv. Någon hann första halvvarvet och får pre-calculated lämnar då tredje ytter upp till fram till positionen som etta i andra spår. Bugatti Miles i tredje ytter, och att jämföra det med värstloppet för Lotta Parker som hittat täten. Ja, det blev ju ett läge som inte jag trodde. Jag trodde Bugatti Miles skulle vara före Parker in här, men av olika anledningar så hamnar han här nu i tredje par utvändigt. Parker i toppslag var inte alls långt från att kvalificera sig till svenska travderbyt. Är på väg upp till passeringen för 1000 meter, längre före 2, pre-calculated och 3, Black Mission. Varvet efter kilometertiden igen 15,1. Och hur verkar det med Bugatti Miles och rulligheten? Ja, men som man kan se här så är det väl okej nu. Och som det brukar kunna bli ibland att man tar sig samman med hästar omkring sig. Men nu är tempot väldigt lugnt istället. Och löpningsförloppet, jag har inte tittat fram den. Ja, lite grann, men det ska vara med det här långsamma tempot. Se hur Örjan går här nu, ser det ut som. 1,5 meter från målet har han sats, lämnar tredje ytter och har gått ut i tredje spår. Och då på väg att avlösa 2 pre-calculated och strax framme så heta i andra spår. Redan 8 Parker har öppnat 1,5 meter efter kilometertiden igen 14,9. 5 Bugatti Miles nu nere som heta i andra spår. Lotta Parker ger sig ut på slutrundan. Vad har du uppfattning nu? Ja, jag vet att Erik Olsson tror jag kommer att skärpa tempot här lite grann. Han vill ju göra det slut för värsta konkurrenter av Bugatti Miles. Inte att han ska få chansen att vila eller pausa lite grann utvändigt. Så han kommer att köra vad det går här nu. Ger sig alldeles strax ut på slutrundan. Han skaffar sig ett par längre till godo på klungan som anförs av 3 Black Mission som heter Granda Spår 5 Bugatti Miles. Och 2 i andra spår, 2 pre-calculated, 2000 meter, passerar 70 kilometer, tiden är 1.14, tredje femhundringar i 11,5 tempo. Strax ger han sig in i slutkurvan, 8 Parker och 5 Bugatti Miles kämpar vidare som etta i andra spår. Nu ute för anfall i tredje spår, 6 Incredible Wine, liksom 9 Fangills. 8 Parker ser ut att stå i en klass för sig. Ja, men jag räknar aldrig bort Örjan Kilsson, även om jag har svårt att se att han ska vinna det här loppet. Men nu kommer han här, han har inte kört klart Örjan Kilsson. Och bakom ledaren 3 Black Mission, sedan som fjärde 1 Emma Häggenäs. Inne på upploppet 8 Parker leder, 5 Bugatti Miles kämpar vidare. Bakom ledaren finns 3 Black Mission. Alltjämt 8 Parker som har grepp om det hela. Nya framgångar väntar för Jörgen Westholm, tränare som presenterar en ny vinnare. 8 Parker, aldrig någon förlustbana. Nej, och mycket avgjordes då som det gör i många lopp från början. Om det berodde på att Bugatti Miles var rullig och att han inte kunde köra för fullt början. Plus då att han fick hästa framför sig då han kom ner i andra spår. Och då kunde han baka glida till ledningen och vann lätt. Och Jörgen Westholm är på väg mot ett rekordår. Han går från klarhet till klarhet. Ja, fin häst då på alla sätt och vis. Vi såg ju den här och vann på Jägersro för några månader sedan. En kanonfin häst där. Och här ser vi att Erik Adion som är ut på den sista långsidan ligger på tempo som är under 1.10, alltså väldigt snabbt. Ja, han vill grilla dem så mycket han kan här på den bortre långsidan. Ja, köra så fort han bara kan, för han vet att hästen har lite bekymmer med att hålla farten genom kurvorna. Han har en så kallad mörkerbländare på insidan. För ögat, han går med huvudstång på vänster sida. Erik vet att han kommer inte att kunna köra. Han är inte lite överflyglad här genom den sista kurvan. Han vill ha lite marginal att gå på. Här Erik fångar upp sin häst, ser till att hålla honom i trav, bibehålla rytmen. De närmar sig lite grann, sen kommer de in på rakan igen och
Erik känner, nu kan jag köra för fullt och ja, då lämnar han dem ju istället den sista biten. Så att, väldigt bra häst, mycket bra tränarjobb och allt för.